Vi sikker på her fra det unknown. Hvordan har de fire artikler til kappingene? Vi har faktisk ikke spalt så øyne, men vi tar for 2 weeks siden, så linker vi denne fire og tar spalt noen stort spalt. Annars har vi bare tidligere kappingene til spalt stort fire, ikke for så øyne sier. Og hvordan Jack Sheldon spalt noen som spalt det? Første spalt Jack faktisk veldig godt. Vi vunnet her nok så lagt det her. Vill säga, men så nästa och tredje spel checkta tyvärr nog så illa och jag fick en issue go picks ganska och körde mega fel och så. Och var det nog när rusle den? Ja, alltså jag hade ju vi tar ordla att vatta vinna och så första spel var fast nog så i värsta rädda. Tar klar för det här gamet men tvärt ju jag hade tittat tjuva öl och skägg. Var du nervös i sista spelet? Själv har alltid inte varit så öliga nervös. Man har kanske alltid en syndra nervån, men det var spela hina spelare nu. Och vad du själv som tilltäckte? Jag har alltid faktiskt varit öliga gott här, så det är mitt tilltäck för John. Nu är det nettopp som är alldeles tvärfärna av det här, så jag har det är ju möjligt att vi är här så det tar. Jag antar så eller vad så. Some a motherfucking monster. Stop your silly nonsense. None of you niggas know where the swamp is. None of you niggas have seen the carnage that I've seen. I still hear things scream in my dreams. Murdering black convertibles. I kill a block, I murder the avenues. Rape and pillage your village, women and children. Everybody wanna know what my Achilles heel is. Love, I don't get enough of it. Hey, now it's late and you got like gaming, turn to me. Og hvordan er det fire artikler til kappingen av gaming FA Cup? Jo, og jeg har sitt spilt klaren vår, jeg synes det er nægge vi grører. Så, ja, jeg har begynt å spille mer og mer opp til kappingen, så fire artikler synes det, så. Og hvordan tjekker du spillet om kjøren? Første spillet var, jeg synes det er rådt ut, og det er Trust Julian nog för att döna vinna. Tullja shot som fast inte bytt. Det var bättre och visste att det var bättre heroes än dans. Men det enda vi att Typhoon ge i vägen och så vann ju. Det helt och shot som tillsa inte. Hade det är faktiskt otroligt gott. Det är gott att det sitter ljus och gaming i fyrrum. Det är att jag hade det där och manglade. Tack så mycket.